Då ska jag ha söndagsskola med en liten buse som börjar på P. Mm. Det här är en gåva från en vän. Jag tycker den är jättefin. Och nu ska jag inte sura och hålla på och anklaga folk hela tiden för det de har gjort fel. Utan idag i den här söndagsskolan ska jag ta fram saker som betyder mycket för mig. Och då kan du göra likadant idag. Tänka på det positiva. Vad är bra i ditt liv? Jag tycker den här kudden är väldigt fin. Nästa positiva sak är ett bra wifi. Och här ligger lösenordet till det wifi som sänder ut detta fantastiska, dessa fantastiska, underbara klipp som jag gör. Mm. Behåll wifi levande. Det här är ett minus och ändå ett plus. Jag har flera brev som en tjuv har försökt förstöra och riva sönder. Jag har just nu inte pengar till att skicka det här till mina barn i Sverige. Och det här är då ett år sedan. Min julkalender till dem. Är ni dumma i huvudet eller? Och någon verkar ha stoppat min post och öppnat den på vägen mellan Irland och Sverige. Tar typ 9 dagar för sådana här brev att nå fram via flygtrafik. Men ni vet ju vilka som, ni känner er skyldiga. De som har rivit upp och trasat sönder sådana här brev. Det här skulle vara 15-16-12 förra december. Och det här skulle vara innan jul. Så jag tycker inte ni i Sverige eller, ja, de som har gjort så här behöver överhuvudtaget få några julklappar eller fira jul. Man ska inte behöva lägga ut sina barns adress. Och ni gängkriminella som har hotat att ta Jona till fotomodell och stjäla Joels dator och sen göra honom till slav. Ni kan sluta smyga omkring. Jag vet att ni smyger omkring och försöker men via mopeder köra på eller skjuta Joel och Jona. Det är ganska taskigt. När ska jag få skicka det här? När ska jag få träffa mina barn? Idag tycker jag ni som är vuxna, typ ni som är äldre då, eftersom Joel och Jona är 18 och 22. Kan inte ni gå och liksom hänga någon påse på dörren med lite mat till dem? Bostadsrättsföreningen Sirius. Jag har skrivit massa gånger till er. Det har vi ingenting ansvar för det. Lycka till Bostadsrättsföreningen Sirius i den här Mark Retrograde. Du, vad är du för en konstig som skriver? Du verkar psykiskt störd som håller på att lägga i något annat. Dina barns mående, så att säga. Detta är en lapp som jag satte på dörren i juli när jag var isolerad, isolerade mig själv i 5 dagar för covid. Så jag inte skulle smitta er andra. Det här är ett nursing home som jag tycker att ni ska hjälpa ekonomiskt. Och stötta med cash så de får god mat. Istället för att hålla på och lalla och säga att man vill döda folk så är det här en bok. En cyklopedia of the dog. Lycka till med er kör så är det Sveriges hundar som ska dö. För titta här. Där är jag. Här är alla hundraser. Och de här är jättefina hundar i Irland. De här hundarna kommer att överleva som bor här. Gun dogs. Who let the dogs out? Who let the dogs out? Who let the dogs out? Vad gör du med dina djur? Seriöst. Who let the dogs out? Idag. Kanske hundarna. När de börjar protestera. Hundpensionatet är min bästa. Det tycker jag är den bästa filmen. Joel, Jona och jag här. Som räcker ut tungan åt er. Ni är dumma i huvudet. Och ni förstör syret på jorden.
kanske lagt ut det här innan, men den bästa författaren i hela världen är Cecilia Ahern. Och Bibliotekstjänsten. Hur ska det gå för er idag? Ska ni på sura den här McGregor-grejen? Ska ni mörda mig? Och förra året, följer du den biologiska klockan? Ebboflod, månen. Vad ska du göra nästa fullmåne, nästa vecka? Lycka till med din söndagsångest. Ha det kul!